Nästa. Rektangeln har arean 91 kvadratmeter. Bestäm rektangens sidor. Så har vi. Det betyder så här. X är där med 6. Och det blir så här med x. Eller? Är lika med 91. Det är ju area. Okej. Okay? Så om vi multiplicerar in x så har vi x upphöjt till 2. Är där med 6x. Är lika med 91. Så om vi sätter båda led med 91. Så har vi x upphöjt till 2. Är där med 6x. Sätter med 91. Är lika med 0. Okej, okay, vi ska lösa x då. Okej. Okay? Då har vi p är lika med 6. Q är lika med negativ 91. Sorry. Så har vi x är lika med negativ 6 genom 2 plus minus roten ur. 6 genom 2, parentes i kvadrat, subtraherar med negativ 91. Så har vi negativ 3 plus minus roten ur. Vad blir det här nu? 9 plus 91. Då har vi 100 där nu då. Negativ 3 plus. Använder vi bara positiv. Så har vi 10 där. Så x måste vara 7. Så det här är 7. Den här är 13. 13 multiplicerar med 7. Det är ju 91.